ner redan? Nej, inte igen. Vi behöver inte ha mönsterister, det måste du inte bjuda ändå. Men du hinner inte färdigt i år, eller? Nej, jag skiter i det. Vad är det då? 150? Dubbla. Jo, jag behöver inte ha en. Nej. Då måste jag ha två. Ja. Ja, de är så små, tänkte jag. Precis. Jävla haglar. Är det högflödesfilter eller?
nästan rum. Du får ju nästan rum. Har det gått bra för dig? Ja då, jag tycker det. Jag rullar på. Ja, vi ska se. Vi har dragit upp lite till nu. Så nu, jag hoppas ju på personbästa. Ja, det är bra. Men det brukar vara bra klistrat här. Ja, jättebra. Helt tur här. Ratatatatata. Ja, man får inte glömma bort det. Nej, det är fan
Så lite grann till här. 488, 232 km i timmen. Det var på öppna där. Ni ska öppna dörren, säger chefen. Han har ingen AC.
228 km i timmen. Men det går ju att köra med bromsskärmarna om 478. Ja. Thank you.
Det här låter så jävla elakt. Ja, lite Toyota. Lite Toyota. Nej, det är Krylbo. Ja. Och mycket varm är ni? 10 eller 10. 10 eller 10? Ja. Det låter mer alltså. Ja. Nej, jag har nog knappt på den 10 000. Jag ska helst inte vara där. Nej, det kan bli dyrt. Nej, nu ska inte göra det nu. Nu vet jag att det går. Men du skulle nu skulle vi ha Det gick ju bra fast bromsskärmen var ute. Ja. Eller skärmarna. Vill inte åka så fort. Nej, märkte du något? Nej. Nej, jag tyckte att det gick inte så fort. Nej. Ja. Och det är maskin starkare än skärmarna i alla fall, det är bevisat. Ja. Ja, fan, skrattar när de kom ut så bara helvete. Det gick ju fort ändå. Det gick fort ändå. Ja. Det rörde på sig. En 60-botare på 101 och en 270 på 110. Ja, ja. Där satt trean.
Ingen bitur bara. Nej. Ja, det är inte originalstakade grejer att höra. Nej. Det är ingenting som är original nästan längre. Det ser man ju bara om man inte driver. Det är från Nyköping. Vad är det för cylindervolym då? 3,2 liter. Till 478. Jajamensan. Så 4,77, 266 mm i timmen. En 60 fotare på 1,15 och en 110 på 3,10. Ja. Filmar du, Hilda? Putsa till, p-bepp lite till. Thank you.
4. 494, 230 km i timmen. Är det något nytt här då? Nej. Är det mycket nu? Ligger på? Nej. Nej. Ska du köra lite? Jag ska köra lite. Ja, det är bra. Thank you.